inte varit så mycket småtjafs och onödiga saker. Och jag vet att alla tycker om varandra egentligen. Så jag tyckte att vi skulle säga något positivt om varandra istället för att bara säga massa negativa saker i huset. Vissa lyckades ju bättre och vissa lyckades sämre när vi hade den här leken. Nathalie, vad ska jag säga? Alltså, partyprinsessan, det var det. Herregud. Fittan glöder, så och Emelie styr och berättar och sa hon något jättefint om alla och sen så kom hon till Jocke och sa naken! Jag har ju liksom, det är inget positivt att man är naken. Så då blir Jocke lite sur så jag vet inte vad han sa till Emelie riktigt, men det var ju ingen schysst, det var typ bara...